Även vi med tunt hår måste kamma oss ibland. Det här är Paradrätten med Christian Lok. Vad gör du här? Vad gör du? Det känns... Jag bad ju om att få vara med faktiskt. Det är en sann historia. Jag tycker så mycket om ny talang. Det var därför jag blev så glad när jag såg dig. Och också förkrossad att jag hade... Jag såg inte dig förrän i Bäst i test. Nej. Då såg jag Sofia. Vem är det? Började googla. Oj, vilken kul. Ja. Och så har jag missat allt det som har lett fram till. Men det... det måste ha varit en jättelång resa för dig. Ja, ja, men så är det nog för alla, tror jag. Men din bästa grej tycker jag fortfarande är när du gjorde Grammysgalan. Ja, du skrev det till mig. Så jag skrattade så jag inte kunde sluta gråta och skratt. Tack. När du berättar om att Måns Zelmerlöw ska vara med i Så mycket bättre. Och vem kommer göra Heroes? Åh, jag kan inte vänta mig. Ja, det var... Jag roastade Så mycket bättre. Ja, det gjorde du. Framför hela branschen som ju älskar, inte bara Måns Zelmerlöw, utan... På fyran också ju. Ja, just det. Ja, det var kul. Modigt. Tack Christian Lok, det känns så stort att du är här. Och vi ska laga mat tillsammans. På den här youtube.com, en plattform. Världens största tv-kanal. Det, någon kallar det. Ja, ja. Du gillar inte youtube så mycket. Älskar youtube. Men jag vill säga så här, att innan, när jag väl fick frågan och jag blev så glad att vara med, då textade jag mina vuxna barn och frågade: tycker ni jag ska vara med i Paradrätten? Och då kom det direkt svar så här: åh, älskar programmet, titta varje vecka, vad roligt, klart du ska vara med. Men vad är din paradrätt? Korv med bröd, eller? Oj, blev roastad. Ja. Ska vi ybra något från Vietnam? Så bara deras. Ja. Vi kan fortfarande göra det. Nej. Har ni någonsin ybrat? Nej, aldrig. Nej, okej. Okay. Mm. Men du har, vad är din paradrätt då? Låt oss också definiera paradrätt. För i min värld så är parad, det är ju någonting som... Det är en bläckblåsorkester som går... Ja. Det är ju dröm såklart att ha en sån parad någon gång. Ja. Här i Gamla stan. Ja. Men alltså, paradrätten, är det en sån rätt som förtjänar en sån parad, så att säga? Eller är det någonting som man lite skryter med, att man slänger upp... Men jag gillar att urvattna det svenska språket genom att så här överanvända vissa ord. Mm. Och då är det kul när de kommer hit och lagar nudlar med burktonfisk. Ja. För den personen är det en paradrätt. Men vad är en paradrätt? Man är lite trygg i rätten. Man gör den ofta? Man gör den ofta kanske, man kanske vill bjuda på den om man har fint... Ja, för det ingår väl i definitionen av ordet paradet att den också är lite nice, liksom. Att det, eller? Jag tycker det. Jag har med mig den här boken Favoritmål från 2008, där fotbollslandslagets kock delar med sig om vad han lagar till Anders Svensson och Fredrik Ljungberg, det är gamla fotbollsspelare. Ja, men det är de jag vet vilka de är. Det är Anders Svensson, cesarsallad. Det är bara sån här husmanskostgrejer. Smalt. Ja, nej, det är inte så smal sallad, tror jag, som man tror. Daniel Anderssons favorit, helstekt rödtunga med champinjoner. Och du ser, det vi ska laga idag, den har klabbiga fingrar. Ja, här har det varit sunk, liksom, för att jag har kört det så många gånger. Och vad heter den då? Då är det lammfärsbiffar, eller lammfärsspett med mangosallad. Och det är ingen mindre än Rami Shabans favorit. Vet du vem Rami Shaban? Nej, ingen har aldrig hört. En målvakt. Målvakt. Ja, i Hammarby och även faktiskt i Premier League, Arsenal. Du hör ju ibland att det kluckar till bakom kameran ett skratt från den här runda... fåtöljen där. Mm. Känner du igen honom? Men alltså, Kalle, vi har ju sprungit på varandra i tv-branschen i 25 år sedan. Nej, inte. Jag undrade om du inte var med på Melodifestivalen på min tid. Det var jag inte. Inte ens som någon runner, liksom. Jag hade önskat. Alltså, det var min dröm runt där 2000, eller jag har alltid varit min dröm. Men alltså runt där, 2000, kan det vara 2007 du började? 2007-2008 gjorde jag. Skulle du säga att Mello är någon slags din bas? Eller har du gjort mer grejer runt förutom Mello? Jag skulle säga att Mello för mig är en liten kort parentes. Jaha. Alltså jag har aldrig varit på SVT överhuvudtaget. Varken före eller efter. Utan jag gjorde 3 år på Mello och det fick räcka. Och det var jättekul. Jaha, okay. Det var superlärorikt och väldigt kul. Alltså, för du förknippar honom. Ja, jättemycket med Mello. Ja. Vad börjar vi med? Börja med lammfärsspetten. Okay. Skala och finhacka lök och vitlöksklyftor. Blanda färsen med ägg, lök och vitlök. Vi kör det. Okej, okay. Vad är det här, Kalle? Är det plantagen igen? Nej, det är ju lammfärs... är det spetten? Det är spetten. Alltså jag har... Jag vet att ni... Jag Nej, men alltså jag har letat runt olika butiker här hela morgonen. Man ska ha. Och men trä de här på. Inte jordiga blompinnar från plantagen. Spetten, jag vet, jag kommer ihåg hur de såg ut på 90-talet. De var jättespetsiga. Man fick tvångstanka att ta 2 stycken, stoppa upp dem i näsborren och så trycker man till. Det var alltså, så för dig, man fick ju sådana tvångstankar när man såg dem på 90-talet. Men de här, när du grillar marshmallows och gör sådana här s'mores eller vad det heter.
marshmallows. Ja. Ja. Vad är det uttalat? Marshmallow? Precis, det var det. Mm. När jag bodde i Amerika på 70-talet i 3 år, då sa vi marshmallows. Marshmallow. Ja, det är ju rätt det uttalat. Det heter säkert så på riktigt, tror jag. Men var är USA då? I San Jose, det som nu är Silicon Valley, utanför San Francisco. Ja. Hur gammal var du då? Jag var 11 när vi flyttade dit och 14 när vi flyttade hem. Är dina föräldrar missionärer? Nej. Du tänker att det skulle vara en liten rimlig chans att de var det? Nej. Om du hade sagt typ Uganda eller något hade jag trott kanske. Ja. Men inte Silicon Valley? Nej, det var inte Silicon Valley. Men pappa var civilingenjör på IBM och då skickades han dit. Fy fan vad coolt. Ja, då var vi där i 3 år. Jag tog han med hela familjen. Det var där jag upptäckte TV. Vi hade 50 TV-kanaler och i Sverige hade vi ju 2. Det här vulgära med USA som man älskar. Jag upptäckte The Food Network. Ja. Jag bodde i USA en liten vända i ungdomens år. Vad gjorde du då? Dansade. Alltså det där har vi måste ju prata om. Att ni dansar så jävla bra. Nej men Christian Lo. Det är så sjukt roligt. Ni la ju upp en klipp med den här musikalkillen som var med. Åh, Martin Redenord. Och så dansade ni här nere. Jag har honom till en stjärna, snälla. Men alltså, vilket skärmtroll. Men vad jag vill säga är att ni dansar så jävla bra. Vad kom det ifrån? Christian Lo. Tack Christian, du vill intervjua oss. Det är så gulligt. Men nu ska jag tagga ner lite. Nej, var det som var nej. Jag frågade innan. Tänk om jag börjar ställa frågor själv. Ja, men gör det lite grann. Men jag får bara kort innan vi svarar på det. Tycker du det är obekvämt att bli intervjuad själv? Nej, inte längre. Men jag märker att jag lätt glider in. Att jag är så nyfiken på människor. Ja. Och nu får jag plötsligt 2 så här som jag är nyfiken på. Och har svårt att och hålla mig. Och det är ju den bästa egenskapen i ditt jobb. När man intervjuar. Ja, det är bra. Det känns inte som du heller är kändiskåt. Det finns verkligen 2 typer i vår bransch ju. Aha. Det har du inte tänkt på. Nej. Att vissa vill ju bara bli kompis med kändisar. Jaha. Oj, men andra är bara intresserade av människor. Och det känns som att du är mer intresserad av... Oh ja. Alltså vem Janet Jackson är egentligen typ. Som svar på din fråga. Kalle var en ung dansare på Lasse Kühlers dansskola i Stockholm. Ja, du är utbildad. Ja, alltså jag gick min senaste dansklass för 20 år sedan. Så att, nej, men jag är aldrig varit en dansare. Men jag hade nog en dröm. Men jag var alldeles för rädd. För att ställa mig på en scen som barn. Kalle började som 13-åring. Och det är ju lite sent för att vara ett fritidsintresse. För det vågade jag ju inte, för det var ju alldeles för bögigt. Fan vad trist. Jaha, så det var mycket för att det var bögigt som du vågade? Faktiskt, nu, 20 år, eller 25, 30 nästan, år senare, så är det väldigt sorgligt att inse att jag var så otroligt rädd för mig själv. Jag blev faktiskt torr. Jag tror att det är lite så fortfarande för vissa. Alltså, och särskilt i vissa delar av Sverige är det ju så. Ja, det är fruktansvärt. Men sen är det väl då, om man blir kallad vissa ord, även innan då man väl börjar dansa eller någonting, då kanske inte du vill spela dem i händerna och visa så här, ja, jag är en bög som dansar. Ni hade rätt hela tiden typ. Om det fanns ett sånt lager, Kalle? Absolut, sånt lager fanns i all högsta grad. Och men för ett tag tänkte jag att du kanske dansade i Mello när jag var på hemlighet. Att du var en av dansarna. Gud, vad du vill få in Kalle i Mello. Ja. Okay, nu släpper vi Mello-grejen. Men nej. Jag försöker ta de här Christian, åkte du med i den bästa mellanakten som vi någonsin har skådat. Ja, fast det var efter din tid. Du försöker vara ghetto, men det blir bara pretto. Jag är inte Christian Lo. Hörde jag mitt namn? Ska. Hur kan ni den utan det? Men det är den bästa mellan skapat i mellanakts. Alltså du har också gjort bra med det. Det är Lena PH. Ja. Jag är inte hejsan Danny. Det här är VD:n. Sitter hemma framför TV:n. Nej. Kanske har det spårat ut lite ikväll. Lite ikväll. Men det här har vi redan gjort med Martin Redenord. Som han dansade där i Mello. Och jag började dansa som 7-åring på Kulturskolan i Jönköping. Ja. Sen hade jag samma danslärare, Isabella Simonsbacka, fram tills jag var så här 20. Och sen åkte jag till USA och dansade på Broadway Dance Center. Och det var då jag upptäckte de här tv-kanalernas värld också. Ja. Och sen efter det, Food Channel. Sen efter det kom det ett vägval. Och då tänkte jag, jag kan inte lalla runt och ha dansdrömmar och hamna längst bak som bäst på som något träd så här. Mm. Byfolk 3 som jag alltid blev när jag spelade teater för. Mm. Jag har aldrig fått så här huvudroller och sånt. Så då tänkte jag, men då ska jag göra något seriöst, då pluggar jag journalistik istället. Ja. Som i slutändan blir man ändå någon slags underhållare, för då kanske var det jag ville hela tiden. Och nu dansar jag mest bara på skoj så här, i revier och sånt där. Kan ni inte bara nu kort klippa in när ni dansar tillsammans så tittarna får reda med. Sofia och Kalle i en samba.
Och när jag berättade det här för min dotter Smilla som är 25 så sa hon, men du, de kan sjunga också, det stämmer. Och jag bara, jag dör, det är inte möjligt. Smilla har fått allt om bakfoten. Det har inte jag hört, att ni kan. Nej. Så det kommer vi göra snart. Ja, det kan vi så göra. Så sitt kvar. Nej, men jag ser mig som en underdog, du är ju eliten. Ja, men jag är ju också 56 år gammal. Det är en härlig ålder tycker jag. Eller hur? Den är men jätteung fortfarande tycker jag. Eller hur? För att vi blir så mycket äldre och enligt Dr. Mona befinner vi oss i en exponentiell utvecklingskurva där, där vi snart kommer kunna bli hur gamla som helst. Jag har inga problem med åldrandet. Jag vill bara markera att det är därför vi har en... att du säger att jag har varit med längre. Jag tror minsann ordet jag använde var eliten. Jag hade inte tänkt prata om ålder, för jag tycker att det finns en åldersdiskriminering i det här landet. Jaså. Vi glömmer ju bort våra gamla och sen så är de så... man är så gammal när man är 30 och alla ungdomar ska bara hålla sin käft tycker jag. För att de bara, va? Är du 32? Man bara, men vad tror du 32 ser ut som? Ja. Tror du det ska vara en gammal kärring? Och det är inget fel att vara det. Jag kommer ihåg när jag var gift med Carina Berg. Så breakade hon precis med sitt första tv-program. Och alltså var precis liksom med sina första små steg i tv och gjorde succé. Då kom det någon tidning som skrev, vem blir nästa Carina Berg? Och vi bara, men hallå, hon har inte ens fått börja. Nej. Sån ungdomsjakt är det liksom. Speciellt kanske för kvinnor. Ja. För män får ju ändå åldras med grass. Ja. Och man gillar George Clooney har så här salt and pepper hair. Jag gillar det ordet, salt and pepper. Ja. Det är så här lite... Hur skulle du beskriva mitt hår? Nej, men det är strawberry blonde. Okej, okay. Ja. Alltså du har ju en rödlätt över dig. Ja, jag har ju det. Ja. Det är söndag idag. Det är söndag, och vad betyder det? Paradet en live med Oscar Sia på Rival. Det finns fortfarande tid att köpa biljetter, beroende på när du ser det här såklart. Men ser du det här innan 19.30, den 26. Då är det bara att köpa de få biljetter som finns kvar. Och jag och Sofia, vi är så varma i kläderna, för vi är vana scenmänniskor. Vi har fått fem getingar av Expressen. Ja. Fem tändstickor i Jönköpingsposten säkert. Vill du ta del av en oförglömlig show, då kom till oss. Vi ses på Rival ikväll. Det är ingen rockabilly show, men man kan tro det var vår kapellmästare Filip Hange. Vad är det för stämsång ni sjunger? Kan det vara vad som helst och så lägger den andra alltid tersen? Nej, jag är jätterolig på att lägga stämsång, så i revyn är alltid så här sopran, för då vet jag att då får man sjunga melodin. Okay. Kanske observera upp melodin. Ja. Då håller jag mig ändå i melodin. Jag kan inte lägga en sån som ligger och skaver. Nej, okay. Alldeles för omusikalisk kvar. Så det är Kalle som lägger stämman? Vadå, jag har aldrig lagt en stämma i mitt liv. Var kommer det här ifrån? Är det inte det? Kan det inte vara något Källa, min dotter. Jul... Du är helig. Du är nära. Du är allt och mycket mer. Men det är lite mer kanon. Ja, jag fattar. Eller lite hela kosmos lovar dig. Och jag tog diskmedel istället för två. Visst hade man dröm om att vara drillflicka när man var liten, Kalle? Med sån liten pinne i Jönköping. Snacka om parad. Ja! Pam, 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 pam. Pam. Men också han med pinnen. Ja. Här, han var ju patriarken. Ja, han är ju mera så här. Jag var med fjollan. Med små kjolar. Ja. Visst saknar man... Alltså, i På spåret skulle inte vara kul med en så här historiskt kunnig homosexuell man. Och en kvinna från bibelbältet. Men... Varför har man inte haft en sån duo? Som programledare? Nej. Jaha, de som tävlar. Men menar du att ni skulle vilja tävla? Sluta fiska. I så fall kan vi skriva papper nu. Sluta fiska. Tror du inte att vi vill? Kolla, han är helt röd i ansiktet. Det kommer bli rikskänd. Nu får du sluta. Christian, du måste komma ihåg att även om du är en stor stjärna, Sofia Dalén, så har jag jobbat i den här branschen alldeles för länge för att jag kan acceptera att du står där och fiskar i min egen kök. Jag kan nämna fem mindre kända människor som ändå fått vara med på Men alltså, jag är överraskad över din liksom... Rättframhet? Nej, mera så här, för den vanligaste reaktionen när vi frågar om folk vill vara med På spåret, det är att de tackar, vill inte, för att fallhöjden är för stor för dem. Men snälla, vad kan hända? Ja, men alltså, är man då tillskriver man gammal tv lite väl mycket tycker jag. Som youtuber. 2,5 miljoner tittare ändå. Jag skojar med dig verkligen. Du ska ha all cred för det du gör. Ja. Jag tycker om att slå ner lite på gammal tv. Det som är frikyrkan. Det är så här, ja, men alltså, verkligen. Jag skjuter slangbälla mot panassen liksom. Ja, helt rätt. Jag är helt på din sida. Tack.
Det är ett citat från Alex Sigges podcast. Jag ska inte ta cred. Men jag bjuder in er till en sån här. Vi brukar köra lite roliga test castingdagar. Kan ni inte komma och testa då? Vore det roligt. Och sen det är no strings attached, så ni kan säga sen efteråt. Jättekul Christian, men det här var inget. No strings attached för er, skulle vi säga. Så att vi bara nej. Fallhöjden är för hög från paradrätten till på spåret. Nej, men det kan ju verkligen vara så att ni känner det här var ju inte så kul. Det är klart det kan hypotetiskt, men det är inte så sannolikt. Ja. Det här blev en oväntat bra utgång för mig. Att jag kanske har raggat ett nytt par. Jag tror verkligen att du ljuger nu för att inte göra oss ledsna. Det tror jag också. Nej, men... nej. Alltså, det vårt största problem är att folk tackar nej. Sen får vi väldigt mycket gubbar som hör av sig och vill vara med på spåret. Va? Så en bög och en... Ni checkar många boxar. Kan du anar inte. Kan ni sjunga i stämmor i buren? Ja. Vi kan öva. Vi kan ta en sångkurs. Vi kan dansa utanför buren. Nej, välkomna ut ur burarna i slutet av programmet. Ni bara, jag finns här om du... Ja, vi kommer öva in det. Kan vi bjuda in Anna Bok då som en liten surprise? Hon kan vara nya liksom, augustifamiljen. Programmet fortsätter med lammfärsspett med mangosallad. Det här är Rami Shabans favoriträtt ur boken Favoritmål. Och får jag bara säga lite kort vad som står här bak. Favoritmål ger tips om god mat som alla fotbollsspelare, parentes, och fotbollsälskare, slutparentes, kan ha nytta av. Unga och gamla, tjejer och killar, amatörer och världsstjärnor. Utan mål i magen, inga mål på planen. Alltså, nu ska vi ge kryddor i det här. Kryddor. Vi är svenska människor, men vi gillar också kryddor. Vi gillar salt och peppar, paprikapulver. Vi får ju kritik mycket för att vi inte kryddar maten ibland. Mm. Inte vi, men vi, den vita rasen, alltså på TikTok och så. Det finns inga raser. Nu får vi ta det lite. Nu får vi hejda oss lite där borta. Köksön. Är du överklass, Christian? Nej, vi har gjort en klassresa på så sätt att hela min släkt flydde ju från Estland. Ja. Jag är den första som är född där. Så vi kom, de kom ju såna här små guppiga båtar som blev beskjutna av ryssarna och liksom. Det, alltså det, everything is coming back now med Ukraine. Det måste kännas jättekonstigt. Ja, faktiskt. Om du också är uppvuxen med de här historierna. Jag är uppvuxen med dem på söndagmiddagarna. Mm. Och till slut blev jag så här när jag blev tonåring. Men sluta, USA är ju lika vidriga dem. Vadå? Det här kommer inte hända igen. Och kolla, det är lugnt. Så. Ja. Och så nu bara, allt de sa. Grannar, mystiskt försvunna, deporterade, märkliga. Du är så brutala unga soldater som bara gör hemska saker. Ja. Nej, för fan. Ja. Det är så mörkt. Jag kan inte ta in det. Alltså. Nej. Ja, jag blev väldigt illa berörd när det började. Till och med gå till en psykolog för att KBT den grejen. Det är intressant. Och hon sa att det handlade i första rummet om att... mitt första steg måste vara att jag måste acceptera att det allra, allra värsta kan hända. Det vill säga att hela jorden sprängs. Ja. Och när du har accepterat den, att det kan... Ja, då händer det. Då lättar trycket lite i alla fall. Att man har gått dit i tanken. Förstår du? Ja. Det låter hemskt, men det hjälpte mig faktiskt. Ja. Så nu kan jag sova i alla fall på natten. Det känns som en väldigt grov KBT när man tänker så stora. Ofta kanske det är så här, jag är rädd för knivar. Ja. Här håller jag en kniv. Men för dig är det så här, jorden kan sprängas. Ja, vad ska det bli med mina barn? Ja. Skala mangon och skär fruktköttet i tärningar. Har vi Siw Malmkvist här? Jag hoppas att det blir viralt. Jag älskar Christian Lok faktiskt. Jag vet. Men alltså... Fatta om vi sitter i första klass. Vi skulle få dressinen, Kalle. Vi skulle få dressinen. Vi är så smutsiga. Har du potatisskalare, eller? Ja, en blå högst där i en låda två. Där. Åh, gud, vilken ful. Ja, Tupperware party med tjejerna ringde från 2003. Jag ville tillbaka sin potatisskalare. Kan ni sluta? Du, var kommer din humor ifrån, tror du? Har du kartlagt den? Gud, jag blir så ärad av när du frågar. Jag vet inte. Är dina föräldrar, jobbar de med något kul? Nej. Men de är båda ganska roliga, skulle jag säga. Ja. På olika sätt. Ganska showiga, fast pappa är så här scout så han är uppträtt mycket runt lägerelden. Ja. Och mamma är förskollärare, numera rektor. Och det är mycket så här klä ut sig och spexa och okay. Sånt. Men jag är så här mellanbarn också, så jag tror jag har testat mycket. Och de satte mig i mitten när vi bilade till Österrike för att de andra två bråkade. Ja. Jag är så konflikträdd så jag vågar ju inte. Så jag tror, om man ska se det sorgliga så här, rubrikvinkeln är det ju det här att var klassens clown kan ju vara en effekt av något kanske. Mm. Att man känner av och nu ska jag spexa. Mm. Och... Men samtidigt kan man ju... Man måste ju vara rolig för att kunna vara klassens clown. Annars skriker man... Alltså det är ju, då är man väl bara ett sånt här vanligt dampbarn. Ja, men det är ju... Man blir ju rolig då. Alltså... Ja, men man måste väl ändå ha någonting som är lite... En grundtalang. Fingerspetskefil på tyska. Nu är det Simon. Det är så...
Där. Varför lär man sig inte hemkunskapen att skala mango? Varför är vi så... Det är så rasistiskt att man ska bara lära sig skiva gurkor. Och det fanns inte det mycket i skolan. Ja, när jag gick i skolan så då kom crème fraîche och gjorde den entrén. Oj, du var med när crème fraîche kom till Sverige. Ja, det är 1862 när Orléans plockade upp. Sa du Penrish när du var liten? Säkert. På 90-talet. Ja. På nyår så bara, Christian kilar ner till butiken och köper en Penrish, är det gulligt? Mm. Och jag sa marshmallow och en treachock. Men du, för att jag tänker att många som är roliga var lite nördiga eller mobbade i skolan. Och inte snygga heller. Nej. Alltså, utan var tvungen att hävda sig på andra sätt. Jag har ju alltid varit en tönt fast inte mobbad. Mm. Men jag har liksom varit med... Jag är kameleont. Jag spelade lite fotboll där. Ja. Och snygg ju. Gissar jag att du var då också, eller? Nej. Bloomer. Snygg blev jag nog i nian när jag började göra blonda slingor och sydde om min pappas lackoströja från 70-talet så att den blev så här jättetajt. Oj. Så jag har ett stort kors runt halsen. Kan vi lägga in en bild på den där också? Ja, jag hoppas jag kan hitta det. Det vore jättekul. Med korset. Nej, men du fiskar ju om Sofias liksom humorbakgrund och var den kommer ifrån. Och jag tycker så minns det väldigt starkt från 90-talet eftersom jag är född 1983. Mm. Så jag associerar dig, mitt första intryck av dig är som komiker. Ser du dig som komiker? Nej, jag har aldrig sett mig som komiker faktiskt. Men du blev väl kallad komiker hela tiden? Ja, men lite började jag bli... Vi gjorde ju de där busringningarna i Hassan och gick ju som humorgenre såklart. Ja. Det tog lång tid innan jag ens reflekterade över mig själv. Jag var ju civilekonom liksom. Och sen tyckte jag att vi gjorde lite... Jag älskar folk som har en annan bana först. Nej. Jo, så även David Sundin. Alltså så att ni gjorde... Ja, det är sant. Ni är så uppmärksamhetskåta var ni inte så att ni... Det hedrar er faktiskt. Det, är också det har ni tagit igen nu i och för sig. Ja. Nåja. Men och sen när vi gjorde Scenkriminolog så kände jag också att så här, jag är nog mer lite journalist som är nyfiken på den här Madonna, Whitney Houston och den här som kommer. Mm. Och sen ställde jag kanske lite udda frågor ibland. Så. Men att humorn var inte... Men nu kan jag förstå att vissa kanske ser mig som komiker. Men jag skulle fortfarande inte... Är det för att du tänker det som att... Komiker är stand-up för dig, typ. Ja, för så och nu är det för mig. Jag är ju också så här, min sanning. Som jag är i samhälle. Där jag sitter en timme och intervjuar en politiker. Ja, så, shit. Då grattis kan man inte till bara, det. Ja, men tack. Det är verkligen... Fan vad läskigt. Nej, så roligt. Så inte roligt. Läskigt. Nej. Eller, ja. Jag skulle aldrig våga ställa en kritisk fråga. Det är därför vi bara bjuder in folk hit som vi verkligen beundrar och tycker om. Ja, du ställer snälla frågor. Men det här är ju ett sånt forum. Det ska vara mysigt ju. Ja. Är du glad att du kommer från en tid där du kunde blomstra i ett medielandskap där det var mycket färre som fick komma fram? Mm. För jag är typ en av de sista nu. Alltså, sen började det bli stort. Sen har stort. Ju gammal tv som vi kallar det fortfarande samma effekt. Alltså, det märker jag ju bara av Bäst i test eller kolla på Gina Dirawi till exempel. Mm. Som blir stora av gammal media. Mm. Men du var ju i det när det var... Det var så få som fick synas. Mm. Nu kan ju alla synas. Se på oss här. Får man hitta på ett eget program. Och när jag var typ i din ålder, då var det en ännu äldre person som sa till mig, Christian, du vet, det fanns en tid där vi bara var 125 kändisar i hela Sverige. Och alla samlades för en bild på en trapp. Är det fantastiskt? Vem var det? Jag kommer inte ihåg. Men typ att säga, Magnus Härenstam eller någon som sa det. Men var låg trappen? Det vill jag veta. Det är askul. Ja, för det har jag tänkt på nu när jag hänger mycket i Åkersberga. Alltså Bosse Parnevik, han bor i ett palats. Mm. Det kunde man tydligen göra om man gjorde sketcher och imitationer för. Mm. Han har gjort sina pengar på fastigheter dock. Jag har alltid undrat, tack. Mm. Det var inte imitationerna. Vad skönt, då kan jag sova gott om natten. Det jag tänkt... ska göra nu, det är ju att lägga ner paradrätten och sälja och köpa fastigheter. Skär fetaosten i kuber. Var fan är den? Inte igen, Kalle. Hur ofta händer det här? Det här händer ibland. Antingen köper han fel ingredienser eller så glömmer han. Vad har du att säga till ditt försvar? Varför är du så tyst för första gången i ditt liv, Kalle? Hej då. Hej då. Hej, hej. Jag har en liten piraya i en skål på min sekretär. Jag kallar henne för Maja och hon är mig väldigt kär. Det är så smidigt med Maja, hon
är så rumsren och fin. Så skaffa dig en piraya och inte katt och kanin. Jag älskar Maja, min Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min Maja. Christian Lokspadradet från favoritmål. Det tog absolut lite tid innan jag förstod att mål också går att få in i magen och göra på planen. Och nu ska man servera dem färskt från pannan. Ja, de är precis nystekta här. Du fick lite hjälp av Kalle för det blev lite bråttom. Ja, för att vi pratar så mycket. Kalle kommer äta med oss också, eller? Och får man vara med, eller? Ja. Det här är faktiskt första gången Christian som gäst bjuder in mig. Är det sant? För att jag är så marginaliserad. Däremot är frågan om Sofia ska sitta i mitten. Nej, jag sitter här. Jag sitter så bra här. Okej, nu ska vi äta. Vad spännande. Usch, du får oss att prata om oss själva, Christian. Och jag förstår att det är jätte... Det är så hedervärt av dig, men för oss blir det... Oh. Nej, men lamm är gott alltså. Mm. Åh, jäklar, vad perfekt spiskummington. Ja. Jag har aldrig fattat det där med att det smakar kofta. Jag har aldrig fattat den grejen. Men lamm är så mjukt. Jag fick samtidigt. Mjukt, kan jag. Jaha, det är som en sån här mer får. Mm. Det finns ju äldre individer. Jaha, lamm är barn. Jo. Nej, det visste inte jag. Alltså, och då är det lammkultingar. Det var ju det som Lotta Lundgren lärde oss i hösten. Jag vet att det inte heter lammkultingar. Skål i. Och skål i Cola Zero som var din dröm. Vad kul att du har varit här. Vad varmt och fint. Alltså, ja, du är så underbar. Alltså, du... Jag var så glad att du fick tjata in mig. För det var sanningen. Men du upplevde väl det lite i början av din karriär på Sveriges Radio? Det här är hierarkier och status och... Ja, exakt. Jag och Henrik Schyffert kom dit som unga och skulle busringa i P3. Och så gick vi förbi, då satt man, alla satt i sina små rum och så, här, så stod det Lotta Bromé, Ingemar Storm, Anders Lenin. Alla de var stora stjärnor på P3 på den tiden. Och vi bara, oj, där är den, där är den. Och så satt vi liksom längst. Ingen av de här kom och hälsade på oss, någonsin. Nej. Det är ganska... Alltså det är så jävla tråkigt. Ja, det tycker jag. Jag kommer ihåg att jag sa det till mig själv, jag ska aldrig bli så där. Jag vet inte varför de inte hälsar, men jag kommer inte bli så. Jag kommer gå och hälsa. Ja. Och då, då är ett tips till äldre människor, inklusive mig själv, på jobbet. När det kommer det nya, var schysst mot dem, för de kommer bli dina chefer så småningom. Alltså, så är det ju faktiskt. De här som jag i början, de är ju, praktikanterna som ja, man såg. Ja, de är ju verkligen, ja. De är numera stjärnregissörer eller chefer på mediebolag och sådär. Och då kan man komma där med mössan i hand, hej hej. Ja. Om du måste hitta en egoistisk anledning till att vara snäll mot människor så kan det där vara en drivkraft. Ja. Annars är det ju väldigt mysigt att vara med oss nu. Jag tror också att man kan må lite bra. Men det handlar också om att man lämnar sig själv också, att man inte utgår från sig själv hela tiden. Jag gör grejer för dig, sen vill jag göra grejer för dig, sen hjälper jag den. Då går man inte runt i sitt eget huvud och bara grubblar på sin egen skit. Så som trenden ser ut nu så här, ja men gå i terapi säger man jämt. Mm. Men jag tror att precis som alla andra trender så kanske inte det alls alltid funkar. För alla. För alla, eller i alla situationer. Nej. Men något som jag faktiskt tror funkar ganska ofta, det är någon form av icke-självcentrerad altruism. Jag tror att det hjälper. Typ för de flesta psyken. Det är nog det jag försöker säga, men du och säger det med bättre ord. Bevisat. Att om du gör en god gärning så utsöndras endorfiner för att du får tillbaka en kärlek. Liksom. Fan, fint. Mm. Kan du ställa en, bara som en rolig, ställ en allmänbildningsfråga till Kalle. Bara lite så här audition-grej. Inför du vet vad. Vad heter Cyperns huvudstad? Nicosia. Snyggt, det hade vi i premiäravsnittet på spåret. Det såg jag. Mm. Så här, jag ska be om ursäkt. För att jag tycker du har ett väldigt... Jag tycker du har ett... som sagt är jag lite, inte rädd, men jag har ganska hög respekt för dig. Mm. Både underhållningsmässigt, intellektuellt och så är du vacker. Och då funderade jag på att jag blev lite inspirerad av något sånt där. Jag vill göra något tredimensionellt. Ja. Men tror du inte att allt pajades i morse när den skulle brännas i ugnen? Men det är en ångestbild av Christian Gud, vad fint! Hur har du ens gjort det här? I sån där plastlera som man bränner i ugnen. Nej. Alltså den är ju avskol, var... nu har du limmat lite här. Jag vet, för det sprack och det höll på. Det var... Men skulle han titta så här? Ja, jag skulle upp. Jag ligger lite parad. Han skulle få en ånge, alltså en och position. Och vi möts i paraden. Parad! Dödsparaden. Ja. Jag gjorde bara en snabb skiss också så det blev någonting. Sen gjorde jag den när jag satt här. Vad duktig du är. Tack. Till och med jag tycker jag är lik.
Väldigt lite hår dock. Jag försöker ju ha. Jag har ju tjockt hår här bak. Ja. Här är det också. Men gud, är det här en... Tycker du att han ska göra så här med sitt hår? Raka av. Nej, det kan man inte göra. Det blir den här... Nej. Jag vet inte. Jag tycker det är bara... Det är snyggt med huvudform. Och du har en väldigt markerad huvudform. Du vet så. Ja, även fast du har hår. Var kommer den här talangen ifrån? Det är faktiskt ingen talang. Det är gulligt att du säger det. Det är precis på samma sätt som det vore kul att göra en nya program med Sofia. Och, du vet, tänk om man ska göra något kul. Alltså jag gillar ju att producera, va? Mm. Jag gillar att få ur abstrakta tankar fysiskt. Det tycker jag är kul. Men det här är ändå teknik också. Ja, och det är en teknik på samma sätt som det är en... Så det är en träningssak, skulle jag säga. Ja. Tack, Christer, för att du ville komma. Det var verkligen kul. Över förväntan. Jag har ju bett om att få vara med, för jag tycker det verkar så roligt. Och så var det ännu roligt. Otroligt. Mm. Ja. Vi kan inte fatta att du vill. Men... Jag är hemskt ledsen att jag strulade till det som vanligt med ingredienserna, bara... men det var väldigt gott. Ja, du har ju inte ätit upp, men... Nej, men jag kommer äta upp nu off-cam. Min dotter sa så här, hon brukar vara ärlig och säga om det inte är gott. Så att... Det var jättegott. Det var jättegott. Kanske hade velat ha mer stekyta, typ steka i gjutjärn, men det har ju mer med utrustningen att göra i köket liksom. Och jag var rädd att bränna, men jag hade ändå värmast på. Jag älskar bränt kött, för många gånger har jag inte sagt det, jag skrev en kommentar. Tack för att ni har kollat, vi ses på spåret. Vilken säsong blir det nu då när vi är med? 15. Och då har jag Fredrik och jag slutat, sen är... Nej! Nej! Men vi testar, i vår. Då vi ser hur det går. Tack Christian, lycka till med allt du tar dig för. Du är... Detsamma. Puss och kram. Hej då! Programmet fortsätter med lammfärsbett med mangosallad. Det här är Rami Shabans favoriträtt.